Vi ska prata om något helt annat, nämligen en lite allvarligare aspekt av julfirandet. Det är ju så att alkoholkonsumtionen ökar rejält under jul- och nyårshelgerna. Camilla Kylenstierna, hon växte upp i ett hem med alkoholiserade föräldrar, och för henne så innebar julen en konstant oro över föräldrarnas fylla. Och hon är tyvärr inte ensam om att känna den här oron när det vankas högtider och jul. Framförallt kanske den delas av många andra barn. Välkommen hit, Camilla. Tack. Kan du berätta lite grann, hur minns du din barndomsjular? Alltså det var ju ett ständigt helvete, kan man säga. Alltså det är ju så som barn. Jag levde i ett hem där det var alkoholism hela tiden. Och inte nog med att man ska skämmas hela året för att man har alkoholiserade föräldrar. Utan just de här högtiderna, då ska man ju vara lycklig. Mm. Alltså åtminstone då. Men så var det ju inte. Utan jag visste ju när jag vaknade på julaftons morgon att pappa skulle bli full och mamma skulle bli full och farmor skulle vara där. Så jag hade alltid ont i magen. Alltid. Var det rent av värre under julhelgerna? Eller var det värre för att det var så mycket förväntningar? Ja, alltså det var nog inte värre. De drack nog inte mer än annars. Men för mig blev det ju värre. Därför att då åtminstone så ville ju jag vara som alla andra familjer. Jag ville ju ha det som de andra. Och jag kommer ihåg när jag var... Då var jag 15 år i och för sig. Men då kommer jag ihåg en jul som jag skulle fira med min pappa. Och då får jag ringa till en kompis till mig och åka hem till henne. Så att hennes föräldrar, hon kom och hämtade mig. För att det gick inte att vara hemma. Vad kände du då som barn? Det var så fruktansvärt. Alltså som liten så känner man sig generellt sett till föräldrar så känner man ju sig för det första livrädd. Alltså barn blir rädda för sitt liv när föräldrarna inte tar hand om dem eller föräldrarna inte finns där. Och sen så känner man ju sig också oönskad. Man blir inte värd någonting. Man tänker att ja, men om inte jag får julklappar eller om inte jag kan ha det så här som andra familjer har det, så vem är jag? Man skäms något så fruktansvärt. Och nej, men alltså det oerhört jobbigt och skamset och rädd och hela, man är på helspänn hela tiden att det ska hända någonting med alltså nu kommer mamma trilla in i granen eller ska pappa dricka mer glögg eller vad kan jag göra för att styra upp allt det här, så det är en kaos. Kände du aldrig någon längtan och förväntan inför julen? Fanns det för dig? Jo, det gjorde jag varje jul. Alltså barn är ju så. Barn, de hoppas ju hela tiden. Den här julen blir bättre. Nu ska jag ge mamma och pappa fina julklappar. Då kommer det bli bra. Om jag bara gör så här. För barn tar ju på sig, och det gjorde jag också. Jag tog ju på mig att det skulle bli bra hemma. Det var ju min uppgift. Så att man är ju väldigt liksom om sig och kring sig och hoppas varje gång att i år är granen fin och i år nu ska det fungera. Nu ska det bli annorlunda. Ja. Ja. Men nu var det ju båda dina föräldrar som drack. Hade det gjort någon skillnad om en av dem hade varit nykter? Tror du det? Absolut, det tror jag. Jag kan säga absolut förutsatt att den föräldern inte var medberoende till den som drack. Alltså, för i många fall, familjer som jag träffar och hjälper och sådär, så ser man ju att du har en beroende. Och sen så hjälper den andra föräldern till genom att skydda. Och nej, mamma är bara trött eller pappa vill ju slappna av lite grann. Så att, hade jag haft en nykter förälder som tog ansvar för mig och sa att det här är inte okej, det hade ju gjort en enorm skillnad för mig. Så har du till dina föräldrar någon gång? Protesterar du? Blev du arg? Inte som liten. Jag var aldrig arg som liten. Vi hade ju socialtjänsten och så var ju hos oss med jämna mellanrum. Och det står till och med i boken som jag hittat filer om hur otroligt väluppfostrad jag var. Hur mycket kärlek jag visade för mina föräldrar. Hur jag var så glad och väluppfostrad. Och till och med socialtjänsten gick ju på det här. Men barn är sådana. Därför att barn, och väldigt ofta, de är så lojala sina föräldrar. Så att det ska gå oerhört långt innan barn säger ifrån. För att, som jag sa från början, barn är ju... De är beroende av sina föräldrar. Och blir jag arg på mamma så kanske mamma går.
Och det går ju inte, för att jag är ju beroende av henne. Jag vill ju att mamma ska vara kvar. Så väldigt ofta är barnen mer snälla än vad de är arga. För av egen överlevnad. Så vill man ju skydda sina föräldrar också. Alltid. Man vill ju inte att andra ska förstå. Nej, att precis. Så det spelar ju ingen roll. Det har man ju sett. Alltså man ser föräldrar som råkar i bråk på restauranger och sådär. Kanske det kommer dit någon och polisen kallas. Det hände mig en gång. Jag såg en liten flicka. Hon var typ 4 år. Och föräldrarna var jättefulla. Och när polisen kom, då började hon skrika. För när de skulle separera henne från föräldrarna, det var ju då hon gick in i sin skräck. Så barn gör vad som helst. Och det är också man ska tänka på som vuxen, att ser man att det finns ett problem i en familj, så gå på det du känner, inte på vad barnen säger. För barnen kommer säga att nej, det är ingen fara, det är bra för att skydda. Hade du önskat att någon hade sett dig och slagit larm om att det här är inte okej? Ja, enormt mycket hade jag. Jag hade en morbror som försökte göra sitt bästa, men det gick inte riktigt. Men vad som har förvånat mig mycket är att nu när jag har kommit ut med min bok och jag har varit med i tv och sådär, då är det jättemånga som hör av sig från där vi bodde. Oj, Camilla, hur mår du? Och vi såg ju, vi kommer ihåg, du gick omkring och tiggde cigaretter åt din mamma när du var 3 år gammal. Och vi såg hur du sov i skogen och det var så där. Hur mår du? Och då tänkte jag så här, jo, jag mår jättebra. Men jag tänkte, hur mådde jag då? Varför sa de inte till varför då? Varför sa de inte då? Varför tog de inte mig och bara sa att hon firar jul med oss här istället? Det är det som jag saknar, att man ingriper mer konkret. Vad tycker du man ska göra då? För att det är ju inte säkert att det behöver handla om just alkoholism. Det kan ju vara att man dricker på julen och blir lite småfull helt enkelt, utan att man har några problem i övrigt. Hur ska man hantera det? Som en annan vuxen? Eller? Nej, alltså man kan säga så att jag är inte den som säger att man inte ska dricka alkohol. Absolut inte. Det är sådana som jag som inte kan hantera det, som inte ska dricka. Men jag tycker att man som vuxen till vuxen kan säga att vet du vad, nu känner jag att du kanske har druckit lite för mycket. Vi har barnen här, så jag skulle föreslå att du kanske inte fortsätter dricka. Eller att man pratar om det innan. Mm. Hur gör vi i familjen nu över julen? Hur ska vi hantera det här? För vi vet att kusinen till exempel, han har en tendens att... Då kan man ju komma överens om att i vår familj så kommer vi inte tolerera när barnen är med att det är någon som blir berusad. För det kan räcka med att folk blir lite svajiga och konstiga. Folk tror ju oftast det, och det får jag höra, att ja, men jag är aldrig dyngrak eller sluddrar framför mina barn. Men det är inte där barnen reagerar, utan det är när energin förändras. Och man börjar blinka lite sakta och man blir lite härlig. Och det är lite det här stadiet. Det är en personlighetsförändring, ja, helt enkelt. Som barn känner. Ja. Och då blir de väldigt oroliga och känner att det är någonting här som händer. Jag förstår det inte, för det gör de inte. Men de känner att det är någonting som gör att jag måste vara på helspänn. Och barn ska inte behöva vara det. Och speciellt inte på julen, och kanske? Och speciellt inte på julen, nej. Hur påverkade din uppväxt dig själv när du blev vuxen? Tog du med i den här problematiken? Jag utvecklade ju själv alkoholism. Och det började ju tidigt. Jag var ju så här, ja, har man ont i själen, då gör man ju som mamma och pappa gjorde. För mig var det var ju självklart. Och det fungerade väldigt väl, därför att jag också genetiskt svarade bra på det här. Så att alkohol funkar väldigt väl för mig. Och sen så utvecklade jag det här och blev väldigt rolig och social. Hade mycket kompisar och samtidigt gjorde en fantastisk karriär. Och det är mycket också därför som jag skrev min bok, för att berätta att folk tror ju att alkoholister sitter på parkbänken. Mm. Det är inte så. Jag var hög chef på ett stort företag och klarade det galant. Men var lika mycket alkoholist som jag var näringslivsperson, så att säga. Men till slut så tog jag alkoholismen över. Så det var ju en del som jag utvecklade i det här. Hur ser du på julen idag? Är det jag älskar som du julen. Ja, jag älskar julen. Det gör jag. Jag och min sambo, han tyckte inte heller om julen sådär när vi träffades. Så vi bestämde oss för att vi ska inte hålla på och känna press och bli helt stressade och liksom
förstöra det, utan vi ska bara njuta av julen. Så att vi gör lite olika saker beroende på vad vi känner för år till år. Så jag tycker julen är underbar. Vad härligt. Mm.